Opa, opa. Ni pojkar, ni är lite besvärliga. Ni kan vara där borta. Jag vill ju inte ha dig här. Det går inte bra att filma dig då. Tänk vad din matte och huset, du blir ledsen om inte de får mer film på dig. Ni killar är lite speciella. Ja, det är ni. Ja, så. Det var skönt. Ligger åtminstone i stil. Ja, det gör du. Så.